Perspektiv med Åsa Bäckman och idag Elisabeth Höglund. Trevligt. Ja, tack. Och du ska få en doggybag till din man och ta hem dem där. Med bakelserna, ja, just det. Ja. Men vi har ätit upp. Du får ta en till nu, Åsa, om du vill. Ja, det är möjligt att det blir så. Nu ska vi prata om pengar. Om jag bara säger pengar, för det är ju väldigt laddat i relationer, vänner emellan ibland och sådär. Man har olika förhållanden till pengar. Vad tänker du? Jag tänker att snåla människor är det mest oattraktiva som finns. Jag bara så här vissnar när man märker att människor är det. Jag kommer ihåg, jag har en god vän som när han fyllde 30 så hade han ordnat en stor fest. På den tiden tog alla med sig vin. Så var hans pappa läkare. Så att han hade fixat läkarsprit. Så att kanske vid ett tiden på natten när alla hade druckit upp sina egna flaskor, då hällde han upp läkarsprit i muggar som han sålde till alla sina gäster. Det där är en sån här grej som jag fortfarande tänker på med honom, som en stor svart bock, kan man väl säga. Jag har liksom en slags liknande upplevelse. Jag är också allergisk mot snåla människor. Mm. Och framförallt mot giriga människor. Och giriga människor, det är liksom en psykisk avart av mänskligheten, skulle jag vilja säga. Men just det här med snålhet, att man vill ha mycket men utan att slippa betala själv. Mm. Jag vet att jag hade en väninna en gång i tiden nu. Jag hoppas att hon inte tittar på det här programmet. Men, och hon, när hon fyllde 40 år, då skulle hon anordna ett stort kalas. Och hon bjöd mig, det är många år sedan nu, hon bjöd mig och så sa hon så här, ja, och så kan du väl sätta in 535 kronor på mitt postgirokonto då. Jaha, varför det? Jo, men jag kan inte ordna sånt där kalas och betala själv, utan det får ju gästerna betala. Så att hennes 40-årskalas då betalades av gästerna som kom. Och jag betalade inte och jag skickade inte in några pengar. Men gick du då? Nej. Och sen sa jag upp bekantskapen på sätt och vis med henne. Jag kände så här att när man försöker låtsas som att skapa ett tjusigt och fint liv och ett tjusigt och fint intryck av att hon hade en jättestor fest och sen fick alla gästerna betala festen själva och sätta in pengarna på ett postgirokonto till henne då, då kände jag, det är Thomas, det är en person jag inte vill umgås med. Men i alla fall, och det är mer snålhet än girighet. Och snålhet är en sak och sparsamhet. Det kan vara goda saker. Det är en dygd att vara sparsam. Men girighet, det är liksom en förvriden form av sparsamhet. Och jag tror att girigheten är en psykisk störning, psykologisk störning. Det är nämligen så att människor som är riktigt giriga, de är egentligen ängsliga för att inte ha tillräckligt mycket medel att leva på. Mm. Alltså de tror inte att de kommer att överleva om de inte har massor med pengar, massor med prylar som hela tiden väller in till dem. De tror att de kommer att överleva. Att de inte kommer att överleva om de inte hela tiden får en jättestor buffert med pengar. Och det har gått och går de mot huvudet. Det går de mot huvudet. Och jag tror att det är någon form av psykisk störning. Att det är en det är synd om giriga människor, men samtidigt är de väldigt otrevliga. Mm. Så att jag gillar dem inte, men jag kan förklara. Jag tror att det handlar om en personlig störning. Men det är intressant att mycket vill ha mer. Mm. Att det är inte så att ibland människor med mindre pengar är mer generösa många gånger. Mm. Kanske därför de inte har några pengar, för att de ger bort alla pengar. Ja, möjligt. Men här är en artikel i New York Times som heter Why are rich people so mean? Och det kallas då i New York Times för rich asshole syndrom. Ja. Och att man då, ju mer pengar man får, ju mer avstånd och distans håller man till andra människor som man annars umgicks med. Det är precis det jag tänker att också, att om okej, om det bara gällde liksom pengar eller saker, men jag tror att steget till att man då också börjar mäta alla relationer på det sättet, att allting blir som transaktioner. Man måste bara veta, får jag tillräckligt mycket tillbaka? Att det blir som Man känner sig utnyttjad om man bara är den som ger, trots att man har väldigt mycket resurser. Ja, men jag tror också att man blir också känslomässigt snål om man är snål liksom på andra sätt. Just det, varför är rika människor elaka eller otrevliga? Det är ju helt enkelt så att du skulle aldrig kunna bli rik om du inte är otrevlig. För jag menar, att skaffa sig alla dessa tillgångar, det krävs ju väldigt mycket tankearbete. Det krävs ju väldigt mycket utnyttjande av andra människor. Vi har ett väldigt aktuellt exempel nu i de här dagarna.
rättegången i allra pensionsbolaget startade ju häromdagen. Där då två direktörer är då åtalade för liksom förskingring och allmänt lurendrejeri mot pensionsspararna. Jag menar, det här är ju en form av girighet, va? Mm. Och det var ett bra exempel på just de här affärerna som har förekommit i näringslivet under årens lopp, trust och härvan allt det. Där människor bara gör massa saker för att förmedla sina egna... Det är väldigt empatilöst. Men jag undrar, är vi så himla rena då? Kan alla människor bli giriga om tillfället visar sig? Lite smågirig tror jag att man kan bli. Men inte så där. Jag tror att man har en spärr, att man faktiskt vet att man skor sig på andra och utnyttjar andra. Det är ett steg till. Det är något empatilöst. Om vi säger att man går ut och äter middag, ett gäng. Ja. Mm. Och sen så är det någon som inte har så mycket pengar och beställer lite billigare grejer, men vill ändå vara med. Mm. Jag har varit med under många år, så säger den som har gott om resurser, hörni, vi delar rakt av, va? Så här generöst och här. Då sitter den här personen som har försökt. Vad har man då haft för glädje av att beställa lite billigare mat? Ja, och framförallt hur är det då att säga, jag tog bara en soppa. Speciellt när det då framstår man som en snål person. Ja, absolut. Och det tycker jag är ett dilemma, därför så när man är på restaurang ska man alltid ha separata noter för alla som har beställt det. För att det finns alltid de som utnyttjar, speciellt de som har tagit dyr och mycket mat, ska då ha hjälp att dela notan. Har du varit med om det? Ja, absolut. Och speciellt i en tid när det liksom är lite pinsamt på något sätt att ha dåligt med pengar. Ja, just det. Det krävs mycket för den som just där räcker upp handen och säger att vänta, jag har inte så mycket just nu. Jag blir alltid jätteirriterad när folk som just har mycket pengar också föreslår att man ska göra saker gemensamt som hela tiden utestänger de som inte kan vara med. Hörni, du skulle aldrig dejta en kille som var snål? Nej. Lite som osexigt. Det är så osexigt. Jag kände att jag behöver vissna när jag märker att folk är snåla. Men har ni varit med och rest med vänner där man känner av det här? Ja, de har börjat bråka om pengar. Ja, ja, alltså, tyvärr. Jag har också haft väninnor då. Vi var i Grekland på en resa för många år sedan. Och hon tog in, som du sa, mycket mer vin och mycket mer mat än vad jag gjorde. Och så föreslog hon ändå, då, trots att hon har bett mer pengarna jag har, så föreslog hon att vi skulle dela på notan, och då blev jag förbannad. Jag sa inte upp bekantskapen, men jag kände lite grann ett tagg. Samtidigt tror jag det här att summan av tillgångarna i världen är ju konstant, tror jag kan man säga. Och för att en person som är girig och snål ska kunna få mer, så måste det ske på bekostnad av någon annan. På det sättet skapar man ju fattigdom. Mm. Man skapar klyftor. Och man skapar då utanförskap. Och det är de rika som skapar utanförskapet. De fattiga skapar inte sitt utanförskap. Det är de rika som stöter bort de fattiga. Och gör de fattiga. Och så blir man ju mer och mer empatilös. Då, att man inte kan leva sig in i. Ja, och man väljer också ett umgänge som man slipper känna empati för. Eller dåligt samvete, så umgås man mer med rika människor. Ja, som är lika som en själv. Ja. Vilken tur! Att vi inte är så rika. Ja, vad härligt. Nej, och samtidigt är det så här. Man frågar, folk brukar säga så här. Om du skulle få mera pengar, hur mycket mer skulle du vilja ha? Mm. Eller högre? Ja, dubbelt så mycket som jag har idag. Och det beror ju på vad man har idag. Men jag skulle kunna också tänka mig att jag skulle vilja ha dubbelt så mycket som jag har idag. Men absolut inte mer. Nej. Nej. Man blir inte lyckligare med. Vad blir man lycklig av? Man vill känna sig trygg, man vill kunna, speciellt om man är gammal. Men man vill ju inte ha något överflöd, för det har jag ingen glädje av. Men lite lycklig blir man och äter de här. Du får ta med dem hem till din man, så blir han lycklig. Ja. Hörrni, tack för att ni kom. Tack.